Och jag är på kurs med honom. Ja. Lådan nattduksbil. Vi måste ju ge mat när vi kör till bilen. Ja, ja. Och vi tar en sak bak i mullisbilen. Eller gud. Det var inte lurt. Men det är inte bra. Ja, ja. Nej, det tänk mycket. Ja. Vi kom till bergen och regnade. Hoppas här över. Nej, det blir. Kuliser du lalle baby? Lucky. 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 Du. Han är papi. Han är papi. Vad är det, Mike?